Idag står jag med kanalens största utmaning hittills. Jag ska utmana Dagge i vem som kan laga bästa burgaren. Men för att jämna ut oddsen kommer Dagge vara tvungen att laga hela burgaren med ögonbindel. Vad tror ni nu? Vem tar hem denna burgarkampen? Det tar vi reda på nu. Burgarna ska göras och vi börjar nu. Shit, på alltså. Riktigt, det är tvärburgarna. Nu har han ångrat sig, nu vill han inte vara med på det här längre. Så du har liksom klurat ut det du ska köra av det här då? Ja, jag har ju en plan, sen så får vi se om man tar rätt. En kniv är alltid en förra. Ja, alltså. Jo. Då tar jag också det här. Ja, man kommer ju få gå som en gammal farbror. Leta efter prylar liksom. Ändå så vet jag var vi är någonstans. Liksom. Alltså jag har ju en plan hur jag kommer göra min lilla twist typ. Ett rykte har gått att gurka och tomat får man tydligen inte använda på burgare. Gurka är helt okej, men tomat alltså. Det... Men då, alltså om jag hade lite steget före, då hade jag typ klämt ut såsen ur tomaten innan liksom. Det tror jag aldrig någon i Hamburg i Sverige har gjort. Jag bör ju bara majonnäs. Jag vet ju att jag gillar starka saker, så att de blir lite väldigt starka då. Sen vet jag en hemlighet till, att man inte ska ha sallad på. Men nu kanske jag gav för mycket tips. Fan, jag skulle ha hållit det för mig själv. Sallad, det är ju skitgott. Din vän som är professionell har kollat Mästerkockarna. Alla avsnitt, alla säsonger. De säger att man inte får ha det. Precis. Vilken ordning är det man gör? Allt börjar bli lite nervös. Jag tänker i alla fall att jag börjar göra en dressing. Jag vet vad jag ska börja. Jag ska börja med min lök. Nej, det var fan. Det här är ju en majonnäsburk och ett annat jävla lök. Fan. Fan. Har du snott sjöpungen? Nej, jag vågar inte. Vågar du lukta på den här? Nej, men vågar jag det? Ja, men det är klart du vågar. Vad fan är det? Usch! Fy! Alltså, det här kan du inte ha i matlagning! En liten skvätt bara. Nej, det är fruktansvärt. Ja, men det luktar lite sämre än typ fisksås. Ja, typ. Det var lite förskräckligt det där. Vet du, det är snö. Man kallar det för så här, att det är som en form av umami-fond. Liksom. Men umami är ju brutalt gott. Ja, men det ska ju höja allting annat. Liksom. Ja. Sen har vi aldrig testat med det här, men det här är ju bredbas salami. Nu är vi ju fan framme vid bänken i alla fall. Är det inte väl jag som kastar grejer? Nej, det var min som råkade flika. Så. Men gud vad är det... Tänk om du får massor med skal i maten. Jag måste ta bort mina skal. Jag tänkte ju lite taktiskt att lök ska ju suga åt sig lite sådär. Mm. Så då börjar jag faktiskt med min karamelliserad lök, men med en twist för att få söt och stark med en stark touch kommer min burgare vara med. Det tror jag fan. Jag har ju sett lite matlagningsvideos med dig tidigare när du gjorde de här kottarna till exempel. Men alltså, Dagge, det där var julbak. Nu är det burgare. Det var ju fel på receptet. Det var ju det. Jo. Det är ju amatörer som inte kan liksom skriva ett rätt recept. Det brukar oftast vara så. Ja, faktiskt. Det är oftast instruktionerna är fel på. De har ju sett på Frans på Robby och så. Men alltså, lägg av! Nu börjar vi få prestationsångest. Nu måste jag... Vadå? Fan! Då ska jag faktiskt börja med min chili-majonnäs nu. Ska du slå en egen majonnäs? Nej. Nej? Nej, jag bara tänkte. Ja, det är väldigt... Alltså, jag har nog ingen sett på chili-majonnäs innan. Nej. Du, nu snodde ju du oljan. Ja, men den får jag ställa här. Där bredvid din kastrull har du den nu till höger om den. Där ja. Det är så här typ som att jag fick använda en Liboy.
Ja, några livlinor får du faktiskt äran att få. Men mer än så, så schysst är jag faktiskt inte. Nu ska jag göra så här då. En chili mayo med en... Oh shit, den här blir varm direkt. Där behöver vi inte mer. Ja, lite den. Då ska vi se. Oh shit, vad snabbt den här börjar fritera. Jag tänker att vi ska få in lite jul i det här liksom. Jag har ju hört att när man steker lökar, vitlökar, chilisar så tappar de liksom stinget. De blir inte så starka och det är det vi ska uppnå idag med att steka mina chilisar här. Vi får se. Jävlar. Shit vad starkt det var. Själv så funderar jag på hur den där spisen funkar. Men den, nej, den var fan varm. Det var den. Åh jävlar vilket tryck det är den här. Det är hett. Ja, det var ju nästan så att det gör ont i halsen för att det är så trycker den här chilin. Kan man känna det? Det var ju hur starkt som helst där. Sådär. Jag vet inte hur snabb du är på saker och ting. Nej, jag ligger nog lite efter om jag ska vara ärlig. Okej, då ska jag göra så här. Alltså det här är helt sjukt att du steker med ögonbindel. Förlåt, alltså förlorar jag den här kampen då känner jag bara att jag... Då har inte jag i köket att göra. Då mår jag fan dåligt. Då kör vi ner de här nu. Där. Aj, satan. Det där gjorde ont. Nej, nu blir jag nästan rädd alltså. Det här kan ju vara hälsofarligt, alltså på riktigt. Det här, jag rekommenderar inte det här för tittarna, utan ha uppvakning. Hur hade vi det med olycksfallsförsäkring? Ja, det, jag bör nästan börja signa sådana där saker innan när jag håller på med det här. Det kommer inte bli den vackraste början man har gjort. Men den kanske är god. Nu ska vi se. Den här ska jag också skilja ut. För jag ska göra en, lägga till liksom en grej på min majonnäs. Ja, nu får jag lite här. Så, nu ska jag fortsätta med min goda majonnäs här. Det låter som att du tycker att den är skitbra i alla fall. Det gillar vi. Ja, alltså Dagge, nu ser du på att smaka på något du aldrig har smakat. Det är så. Ja, den här är tryck i så att säga. Det gillar vi. Ja, men det är så det ska vara. Då ska vi säger man chili ska det ju smaka chili. Ja, jag vill inte ha någon jävla trams att smaka bebismat liksom. Chili ska ju inte smaka som liksom en urkramad tomat. Nej, tack. Nej, tack. Oj! Nej, men exakt. Vad jag ska ha. Så, nu ska vi göra den berömda karamelliserade löken som jag kommer ha ett specialrecept på där vi kommer använda oss lök, Johnnys sötstarka senap för att få den söta karamelliseringen istället för socker och liksom jag vet, vatten är det man kör. Fokus, mycket olja när man steker för att olja gör det inte torrt. Nu kommer jag bakom dig tror jag. Ja. Om inte du är framme. Sådär. Och så garvar du. Nej. Då kommer de ju vara skitmörka. Alltså. Det är i alla fall lita på dem. Nu är det tillagt lite vatten där. Karo, är det möjligtvis så att du har snott sallad? Men jävlar. Oj. Du som sa på att du skulle ha sallad. Jag har faktiskt den här då. Den lägger jag över på din sida här vid din... Nej men gud! Shit, nu ligger jag lär. Det måste jag... Det är väl servering nu va? Nej, jag bara... Där vi är lite lätt hjärta, tack. Nu försöker jag hitta den. Så här. Här känns det som en liten sallad. Det här luktar bra, Dagge. Känner du? Ja, det luktar jättemycket chili. Skitgott luktar det. Alltså, jag tänkte mer att det luktar lite Johnnys sötstark, men... Okej. Men gud! Det här går ju som smör, Dagge! Fan! Alltså, shit!
Jag är ju klar med min missanplats nu. Så att jag tänker att jag börjar smasha. Men shit alltså, okej. Nu måste jag ju tänka till här. Fan, varför blir den inte så liksom... Nice. Ja, jag ser ett mistake. Men I'm not gonna tell you, man. Hemliga ingrediensen för chilimajon. Den har vi här. Kör en liten sån här rackare. Kan man ju verkligen använda sig av det uttrycket där. Ja. Nu kan man se som Linda sa. Nu ska vi se, det där smärsar man ju åt helvete. Jag kan ju säga det redan nu att alla smashburgare behöver inte vara smashade. Man kan äta vanliga hamburgare också, som den här. Och så kör vi en liten extra kyss av den här. Så, för att få lite extra av det där goda. Det blir bra. Ja, nu börjar jag se ljuset igen. Det kändes lite hopplöst där ett tag typ innan saker börjar falla på rätt plats. Mm. Jävlar, alltså det här blir svingott, alltså på riktigt. Ja, men jag kan tänka mig det luktar ju liksom stekost och ja, men det ska det ju, alltså i matlagning ska det ju lukta lite. Då ja, vet man ju att det händer något. Definitivt. Mm, helvete vad gott. Oj, alltså har du tjuvat truvtränat innan det här laget, helt ärligt? Nej. Jag känner bara att det ser lite för bra ut, känner jag. Är det så? Nej, jag ska inte, nej, fan det ser skit ut. Nu blir jag ju så glad. Nej, men det fan, jag tänker faktiskt. Nu har man ingen smältkupol här liksom, så att jag vet inte hur man ska lösa det då. Ja, nu ska jag köra mina bröd, så att jag vet inte fan. Alltså det känns som att det måste vara en torr panna i alla fall, till att börja med. Att vi kör på lite vatten. Så. Och sen så ser vi om vi kan få till någon form av ISO inåt. Helvete vad varm den var. Så stackar. Så må jag stå och njuter. Alltså så här gör man inte. Alltså vilka bröd, vad har du skaffat de här då? Det där då? Ja, bröden. Det är garantbröd faktiskt, hamburgbröd. Jag tycker de är jävligt, visuellt jävligt trevliga. Ja, så där. Nu ska vi över till det roliga. Nu jävlar ska vi göra en smash. Dagge är ju lite på amatör på det här med burgare. Ja. Han har ju inte riktigt koll på det här. Nej, vad det är. Därför jag är här idag för att visa var skåpet ska stå. Visa, och då... den var ju snäll. Jag har ju ögonbilden för fan. Jag får... I efterhand då, visar faktiskt resultat vad skåpet står. Då är det så här, om man tänker till lite, att man steker bacona så först och sen smasher man burgern för att få lite extra baconkänsla på burgaren. Så, vänder. Då kommer jag komma lite här. Ja. Så. Är det här brödet bränt nu? Då får man gömma det med lite majonnäs liksom. Nu har då mina bacon uppnått den sanna färgen de ska ha. Lägger man dem så. Och det man gör taktiskt nu, sänker lite. Det är ändå skönt att jag får lära mig lite nu när du är så instruerad. Ja, alltså, så att nu har du chansen. Ja. Borde ju hämta hela laget idag. Ska jag ha en riktig kurs? Det här har jag då fått lära mig av en faktiskt burgarspecialist. Man ska trycka ut hårt för att, jävlar, för att den krymper när man steker. Mm. Nej, mer. Det här är ju slutspurten nu på Vasaloppet. Ja, nej, men jag kämpar på här. Alltså. Så. Aj, jävlar vad bra det blev! Det är ju helt brutalt. Nu ska jag också börja bygga upp dem i början här då. Mm. Alltså jag känner mig klar. Ja. Och det här hånskrattet. Nej, alltså. Jag är ju schysst motspelare. Ja, vad snällt. Tack. Tack. Jag gillar ju goda saker. Om man vill ha en grund så då tog jag
färsk. Och det här är då den hemliga toppingen som vi kommer köra med. Där. Oj! Oh, jävlar vad starkt det var! Det luktar nästan lite bränt. Shit! Nej, alltså det här, så här ska det vara. Ja, jag Dagge, allt under kontroll. Ja, jo, Don't worry. Det är ju nog min burgare som luktar bränt, tror jag. Och det här kan ni då använda som... Om ni vill ha liksom lite tryck, ni känner inte att ni kan det där med chili majonnäs helt och hållet än. Då kan ni använda det här som också ersättning av rostad lök istället för chili och liknande. Men jag stekte ju lite chilis i min stekpanna innan för att lägga karamelliserade löken i. Klar. Så. Nu ska vi se. Ja, men helvete vad gott. Den är snygg. Så. Sen ska det viktigaste här då. Jo, den här bygger man upp med de här två. Då tar man de fina delarna av den där. Ja, det är lite så här provsmakningsdelar och fina delar. Eller, jag vet inte vilket du pratar om, men... Ja, men man vill ju bara så här checka läget lite med vissa. Helvete vad gott. Topping. Wow, nu ska vi se. Det blir en punch. Nu, Dagge, är det final countdown. Sådär, ska vi titta på dem nu då, Dagge? Får man kolla nu? Nu tycker jag det. Mm. Men det ser ju jättebra ut. Ja! Jag ser det! Alltså... Och den där har ju hamnat också på rätt plats i alla fall. Alltså, så här, att du... Visuellt? Ja. Så är ju faktiskt din... Fan, lite snyggare än min. Lite imponerande. Ja, faktiskt. Ja, jag har ju fått lite stek. Du ser på ytan på bröd. Jag har perfekt hetta i mitt kött. Jag har 2 baconskivor. För man vill inte ha 3. Nej. Jag har hört att man vill inte ha 3. Nej, det ska man strunta i. Vet du vad jag såg i den här? Ska jag säga? Knoppen på din lök. Nej! Jo! Jag såg den! Jag tänkte yes! Det här har han gjort mistake! Så att förhoppningsvis ligger... Fy fan. Där har du vunnit lite... Det enda som gäller, det är det som ligger på skärbrädan. Du fucking driver med mig. Ja, där är det. Knoppen på löken som jag trodde jag fick försprånget med. Och jag har ju 5 fingrar på varje hand kvar också. Helt så brutalt. Men det ser ju ut som en liten dirty burger sådär. Alltså, det ser ju trevlig, fast det inser bättre ut faktiskt. Okej, Dagge. Är du redo för slutkasten, testet, you name it? Okej, vilken börjar vi med helt enkelt då? Du har pratat jättemycket chili. Alltså så här. Så kanske vi ska börja med den som jag tror smakar mindre chili. Ja. Och sen ökar vi, eller... Det kan nog vara smart. För att jag tror din kanske har lite så här... Babysmak, lökar, smak mera. Och min är liksom för the grown-ups. Mm. Det här är Happy Meal och det här är ett helt company. Liksom. Ja, det är precis lite så. Du förstår hur jag tänker. 1, 2, 3. Mm. Ja, men jävlar. Vad är gott där. Mm. Söt lök. Du fick lite punch från bredbara salamin ändå. Jag tycker nästan man kan känna lite julmust, eller inbillar jag mig. Det är ju julmust i karamelliserad löken. För jag tänker, den får ju en touch av det. Mm. Det är ju lite kryddigare smak. Ja, men det är ju något, nu känner jag pungen. Pungsvetten. Den kom lite pungen nu. Jag känner som att din burgare går i olika delar. Nu kom lite ost. Förstår du att den hoppar lite mellan. Men köttet gjorde det bra. Den gjorde det jävligt bra. Men jag hade sallad på burgare. Efter jag fick höra
att man inte ska ha det. Nej. Då vill jag inte ha det. Det är oprofessionellt ju. Det skyddar brödet. Från att bli soggigt. Ja, och speciellt om man då behöver vänta på den som man tävlar med. Då kan man behöva det där salladsbladet som inte sunkar ner brödet. Du tänker lite att du skyller på min förmåga det där då. Salladen att skydda lite. Kvalificerad killgissning som gick hem. Ja, du hade faktiskt lite tryck i din också ändå. Mm, men var fick du trycket ifrån? Den här salamin, som är bredbar, det är ju lite tryckare. Men din ser ju jäkligt tajt ut. Ser jättebra ut. Rostade du bröden eller? Jag la dem på stek. Ja, vad innebär med rosta? Nej, men alltså få lite rostad yta. Ja, alltså mina bröd är snygga på undersidan. Alltså jag la lite olja och så stekte jag dem. Och... Ja, men nice. Så det jag tycker var fina. Så att, om du får rata den 1-10 bara på utseende då? Om man tittar men det här är snyggare hållet. Om man inte skär upp den faktiskt. Då skulle jag nog säga en 9. Ja, men det är så. Ja, det jävlar. Shit, nu fick man ju skalle. Det. Men... Mange, nu jävlar, håll i hatten nu. Nu ska du få en smakupplevelse utöver det vanliga. Du kan ju faktiskt göra burgare. Men det här var ju inte dåligt. Det var ju jättegott. Jävlar! Jag förväntade mig nästan att det skulle ge en ordentlig jävla punch med chili. Ja, det var lagom. Mm. För jag karamelliserade ju min lök i Johnnys sötstarka. Och jag hade ju stekt chili innan, taktiskt. Bara för att det skulle vara chili i stekpannan. Var det förstår taktiskt? Du? Ja. Det var rakt av taktiskt. Det är ingen så här efterkonstruktion. Nej. Dagge, kom igen nu. Alltså, jag hade ju taktik. Jag hade ju planerat det här flera veckor nu. När vi pratade, du pratade om det här med att när man kommer in, man får lite olika typer av smaker. Ja. Nu kom chili. Jävlar, nu kom jag på mig. Alltså... Det är bra, det är så länge in man kommer. Det är så mer känsla får man. Ja. Det har du fått till bra. Ja, att den smakar... jävlar! Åh jävla dagen, nu håller alltså, det kom i jätte... Alltså. Vad fan är det som händer? Det här, gillar man starkt, då är det här väldigt bra börjare. Precis. Du håller på att tuppa av det. Det är så här, jag kompenserar ju ut det genom att taktiskt lägga färskosten på botten. Det tror jag definitivt. Ja. Och sen så tror jag att man kanske ska servera typ en milkshake till eller något. Hjälpa till lite. Ja, för att milda ner det lite. För den... Den var jävligt god. Ja. Jävlar, hörde du det här? Hörde du det här? Det här trodde du inte va? Nej. Både snygg och jävligt god. Den här Johnnys... Det måste ju ha varit någonting du kanske tar med dig, eller? Ja, det var väldigt trevligt. Ja. Om vi ger en rate då, 1-10 på din burgare. Mm. Vad tycker du på den? 6. Alltså jag tycker köttet var typ 10. Salladen nedgraderar den lite. Mm. Men du tänkte också lite taktiskt där. Men i helhet faktiskt, det var ju en smakupplevelse i berg-dalbanan din också. Runt 6. Runt, varken högre eller lägre. För att 5 känns för average, förstår du? Det är så här lite för lätt. Utan ja, en 6. Och min burgare skulle jag få, om jag får börja rita den, skulle jag typ säga... 20. Nej, jag lovar. 20 skulle jag inte säga, jag lovar. Men däremot skulle jag säga 8,5. Nej, nu, fan, Bapp var ju 9, nu tog jag i. Okej, jag får säga en 7 på min. För att jag gillar starkt. Och jag tycker jag kompenserar bra med Johnnys sötstarka och färskosten. Ja, den hänger ju kvar i näsan och ja, mina läppar brinner just i mitt talande stund. Så att man kommer ju komma ihåg den här, tänker jag. Ja, så hörni, vi har faktiskt nått ett slut där vi har redit ut här lite snack om burgersarna. Vad vi tycker om dem, lite rating om de platsar på Dagges meny. Och jag är jävligt nöjd med min insats. Och Dagge, det bör du fan också vara. Ja, och jag säger att du tog hem det är så. Jag kanske tar tillbaka det när jag sett videon.
Annars så, nej men en stark 8 på den här. Jävlar, då vinner jag ju då. 8-7/8-6 enligt Dagge då. Så att the winner is Fontrander! Fan underbart! Det här kan jag leva på länge hörni. Så ifall ni diggade videon lika mycket som jag gjorde att vara hängens här med Dagge. Glöm inte klicka like, en dubbel like eftersom vi är två stycken idag. Och klicka prenumerera och kommentera gärna så kanske det blir en annan liten twist med Dagge också. Vi öppnar för förslag så kommentera idéer och förslag så ses vi hörni i nästa video. Vi ses, där vi ses. Ciao! Tack.